Har du tänkt på alla de omställningar som sker i kroppen när du går från att vara stilla i vila till att utföra ett fysiskt arbete? Det är vad arbetsfysiologi handlar om. Allt muskelarbete, oberoende av typ eller intensitet, kräver energi. Och det genom klyvning av ATP till ADP. Det mesta fysiska arbete du utför under en dag är aerobt arbete. Det vill säga arbete där det ATP som förbrukas är bildat genom oxidativ fosforylering i elektrontransportkedjan. Det är därför syreupptag är ett centralt begrepp inom arbetsfysiologi som du behöver förstå för att förstå vilka omställningar som sker i kroppens organ under arbete och varför. Så, över till Kristoffer. Hej! I den här filmen kommer vi fördjupa oss i fixekvation. Målsättningen är att det ska hjälpa dig förstå begreppen syreupptag, arteriovenös syredifferens och vilka faktorer som avgör ditt maximala syreupptag. Syreupptag, det mäts i enheten liter per minut, ibland milliliter per minut. Och avspeglar syreupptaget i kroppens alla celler. Eftersom det är ett volymsflöde ska det i strikt mening vara en liten prick över V. I vila går det åt mycket lite syrgas i dina muskler. Medan musklerna, de står för merparten av ditt syrgasupptag under hårt arbete. För att mitokondrien i till exempel en muskelcell ska få tillgång till syrgas för metabolismen krävs tre saker. Att syrgas kan diffundera från alveolen och binda till hemoglobin i blodet. Att syrgasen kan transporteras med blodet till muskelcellen. Och tre, att syrgasen kan extraheras från blodet in i cellen där det ska användas i den aeroba metabolismen. Transporten, den kommer till stånd genom att hjärtat kontinuerligt producerar en hjärtminutvolym, eller cardiac output. Den här anges ofta i enheten liter per minut. Syrgasextraktionen från blod till muskelcell, den sker genom diffusion. Och hur mycket syrgas som tas upp per liter blod som passerar cellerna, det är den arteriovenösa syredifferensen. Den anges i enheten milliliter per liter. Alltså, syreupptaget det är produkten av hur mycket blod som passerar cellerna per minut och hur mycket syrgas som tas upp per liter blod som passerar. Logiskt, eller hur? Och det här är fix ekvation. Men det tar inte slut här. Bryter vi ner de ingående delarna ytterligare så vet du säkert att hjärtminutvolymen det är produkten av hjärtfrekvens gånger slagvolym. Och den arteriovenösa syredifferensen, den består av två delar. Den består av koncentrationen syrgas på artärsidan. Och den består av koncentrationen syrgas på vensidan. Om man tar artärsidan minus vensidan. Och syrgaskoncentrationen, oavsett om det är på artär eller vensida, den är i sin tur beroende av några faktorer. Den är beroende av Hb-värdet, enheten gram per liter, gånger en konstant för hur mycket syre varje gram hemoglobin kan binda. Och det som återfinns i de flesta läroböcker är 1,36. Och den andra faktorn det är syremättnaden eller saturationen. Det vill säga hur stor andel av hemoglobinmolekylerna har syre bundet till sig. Eller hur stor andel av de platser för syre på hemoglobinmolekylerna är upptagna av syremolekyler. Det finns också en mycket liten fraktion fri löst syrgas i blodet. Men det brukar man bortse från i den här ekvationen. Vi gör ett räkneexempel. Och du kan gärna pausa filmen och räkna själv om du vill. Ta en exempelindivid.
den här individen får ha ett Hb-värde på 150 gram per liter. Och saturationen på artärsidan. Får vara 100%, så helt normalt. För vi nu in de siffrorna i den här ekvationen, då kommer vi fram till att syrgasinnehållet på artärsidan är 204 milliliter per liter. Samma individ då, men på vensidan, det är ju samma Hb-värde. Då är det så att en normal syremättnad i blandat venöst blod i vila är 75%. Så sätter vi in de siffrorna i ekvationen. Så får vi ett syrgaskoncentration eller innehåll på 153 milliliter per liter på vensidan. Då kan vi ju räkna på den arteriovenösa syredifferensen. På artärsidan så sa vi att det var 204. Så tar vi minus 153. Så kommer vi fram till att den arteriovenösa syredifferensen blir 51 milliliter per liter. Sen tycker jag att vi antar att individen har en helt normal hjärtminutvolym i vila. Så vi sätter den till 5 liter per minut. Så då kan vi multiplicera 5 gånger 51. Och då kommer vi fram till att syreupptaget är 255 milliliter per minut. Och det är ett alldeles särdeles normalt syreupptag i vila. Normalspannet för syreupptag i vila hos en normalstor person är någonstans 250 till 300 milliliter per minut. Det kan variera lite grann med kroppsstorlek som sagt. Vad som är fiffigt nu är att samma formel kan användas för att bestämma det maximala syreupptaget hos den här individen. Vi lägger bara till ett max på alla de här ingående variablerna. För alla har ju ett max. Och på så vis så kan vi räkna ut vad som avgör det maximala syreupptaget och vad som är det maximala syreupptaget för individen. Slutligen vill jag skicka med dig två saker. Det första är att vi mäter sällan slagvolym eller arteriovenös syredifferens hos patienter mer än i väldigt utvalda fall. Medan syreupptag och hjärtfrekvens, det är ju saker som vi kan mäta relativt enkelt. Nummer två som jag vill skicka med, det är att den här formen är mycket värdefull att komma ihåg och förstå. För den hjälper dig att förstå vad som begränsar din och andras arbetsförmåga och vilka faktorer som kan skilja mellan tränade och otränade individer och mellan friska och sjuka individer.